Då har vi Sundsvalls planback igen. Och här ser vi tre praktikanter som håller på med snökanonerna. En som har kört pistmaskin. Men inte som är under 19 eller. Men här har vi fyra stycken. Nej, tre har vi. En Jocke. Du har borrmaskin, Jocke. Ja. Vad gör du den då? Ja, vi borrar ner stolpar som vi inte kommer köra in stolpar? I... Stolpar? Ja, pinnar då. Ja, pinnar kanske då. Som vi inte kör in i vattenpumpen eller. Är det en pump? Nej, där bakom. Jaha. Ja. Är inte det en slang? Vi fortsätter intervjun med Jocke Kårström. Jocke, vad har du gjort? Vad var pumpen, sa du? Ja, där är pumpen. Är pumpen där borta? Ja. Där borta är ja. Ja, så vet du vad du var det... Vad heter det här då? Ja, det är det. Ja. Hydran. Hydran. Och det här är röda som går där på backen, vad heter det? Kan det vara slang? Ja. Slang, ja. Känner du det? Ja. Vad heter det blåa då, som är där? Skydd. Skydd, vad då för skydd? Jag vet inte. Heter det hydrantskydd eller stolpskydd? Hydrantskydd. Jajamän, det kunde du Tim. Ja. Vad heter den blåa grejen där som sprider snö då? Snökanon. Snökanon, ja, heter det. Vad heter det här då? Stolpe? Liftstolpe. Liftstolpe, helt rätt. Ja. Och det du hänger på nu? Skoter. Skoter, ja. Bra, då kan livet i Anslalen då. Ja. Var det trist och bra här i Sundsvalls Salomacke? Ja. Är det bra ställe att prya på? Det är kung, det är kung. Men du kan gipa här då? Nej, inte jag. Du gipa här? Ja. Fett och vacker? Ja. Kung. Du då? Är det gip? Ja. Kung. Då ska jag sätta upp barngrejerna, grabbar. Ja. Följ till oss. Ja. Upp barnbacken. Ja, vackert här då. Kung. Ja. Tre kanoner går. Ja.